Gratulerar till Fader och önskar välkommen till seminar på Notore kyrkogård med fokus på grönsatsning, skötsel och vedlikehold och hur vi jobbar med avfallshantering. Vi vill fortsätta vilken tilltag vi har igångsatt för att få till kostnadsreduktion och en grönare profil och vi vill ge en omvisning på grundanlägget på driftplatsen och driftbygget. Dere vill få se solanlägget vi fick installerat på driftbygget i fjol sommar och vi vill fortälla om energieffektiviseringstilltag som har gjort i kyrkan och kapellet. Vi är i färd med igångsättning av utvidelsen av Navna Minnelund som vill vara färdig för seminariet. Vi vill visa dere grönanlägget vårt på 73 dekar bestående av 100 gravfälter omkransat av häckar, fristående träd, buskarbed och stauderbed. Dere vill få höra hur vi reducerade avfallskostnaderna med 50% från första kvartalet 2023 till första kvartalet 2024 och hur mängden restavfall i samma tidsrum blev reducerad från 5,8 till 2,9 ton.